shame on you. Svenska vapen ifrån Bofors, det är en annan sak förstås. De skapar ordning och mäcklar fred och används blott för att skoja. Jag känner mig lycklig eftersom jag var i Sverige. My answer is bring them on. Ruble. We're invading a foreign country. Build a wall high enough to keep out a vaccine. Nej, det är ingen bombkrater. Det är Uppsalas tillväxtfanatism. Tillväxtvår som är i framtiden. Vilken framtid då? Nu har vi 3 år lärt oss att hata varandra, misstänka varandra. Speciellt alla som inte är vaccinerade. Nu är det dags för oss att lära oss älska krig. Vilken framtid är vi har tänkt oss? Jag sitter här på randen av den stora existentiella vulkanen, tycker jag att vi ska sjunga en sång tillsammans. Och så var det dags för dagens existentiella allsång på Skansen. Sponsrad av media och krigsindustrin. Låt oss ta livet av oss allihop och hoppa ner i samma grop. Låt oss jäcka vår framtid och ge vår programtid till kryp som mig alltid har farmstyrt på lust. Inse den kommer aldrig vår komet, så visa solidaritet. Och låt skogar och hedar ta över, låt floderna andas ut. Inte ensam, inte knäckt. Bara kärlek och respekt. Viktigt meddelande. Håll avstånd till krig och hat. Thank you for hugging instead. Morgon samma sak, sen din blick mött gryningen. Denna rymd över ditt tak, ingen konstnär fångar den. Människan är född till glädje, glädjen vaknar stor och varm. Lyser över hela världen, när vi hittar om hopp, min vän. Det smilda, agiterande, det överlever än. Fred och frihet är vår glädje, glädjen är
Jag läste någonstans en artikel om något som kallades den yttersta maskinen. Den bestod av en kub med en tryckknapp på. Folk som såg den här maskinen blev intresserade genom det farliga namnet och den enkla konstruktionen. Och trots associationen till atombomben tryckte folk på knappen. Då öppnades ett lock och ut ur lådan kom en liten hand som sedan sträckte sig över kanten och bort till knappen där den stängde av sig själv. Varefter en blixtsnabb försvann tillbaka in i lådan. Denna maskin finner jag genial. En maskin vars enda uppgift är att se till att den är avstängd.